det var något berg. Falkensberg, Varberg, jättefin hamnstad här på ostkusten. Och nu är vi här i Varbergs fästning. Här har det varit väldigt mycket fester. Här inne så sitter det någon där som har suttit där säkert 7000 år och varit fängslad där inne. Och då har han inte varit fängslad av mig, det kan jag säga. Yes, Cameron! Sarah går... Men Gunilla! Stäng! Hey, sluta! Quit! No, not you, Cameron! No, not... Stäng, Gunilla! Stäng.